Vad fan, det ska jag sitta ju. Tjena, välkommen till Strands YouTube-kanal. Jag heter Filip, jag kör hos Kent Svenssons åkeri. Här bakom har ni min röda fara, som jag brukar kalla den. Idag är vi på PEP, transport och maskin i Åklunga, där vår gode vän Viktor jobbar och har byggt den här bilen som jag kör och fått äran att köra. Idag ska vi byta ut de Fritsla-lamporna som bara har vitt positionsljus till nya Fritsla som har både vitt och orange positionsljus. Så att det kommer bli riktigt grymt. Jag har längtat väldigt länge efter detta här. Så att nu kör vi. Men nu tycker jag det är dags att vi börjar mecka här, så att vi får börja byta om. Den här ser en alldeles för stor meka-overall ut faktiskt, men vad gör det? Spräcker inte i baken i alla fall. Jag vet det. Vi har ju förberett här lite på bilen och kopplat in så man kan skifta mellan de två olika positionsljuset. Så man kan köra med vitt eller med gult eller orange. Det kan vara bättre att skruva av alla, så kan du köra, så kan jag börja fixa den här. Så. Mm. Det här får man ju sitta tre eller sånt. Så, Vi ska bara se så detta funkar här med vår... Funkar det? Ja. Och så extra just då med. Ja, perfekt. Kan det bli bättre än så här? En riktigt schysst Fritsla-lampa. Nu även med då dual position lights. Både vitt och orange. Till den som inte kan bestämma sig för fem att köra. Som jag. Både ena dagen vitt, andra dagen orange. Men dessa är inte mina. Mina ska ju vara röda. Så att de står på min egen. Ja, det är ju dessa röda han ska ha. Om man målar dem så tänk på lacka inte för ventilationen. Och då... Det är lampan dålig. Vi har förberett lite här med dubbla positionsljus så att vi kan skifta. Och sen har vi satt lite dinkontakter här, en i lampan, en i staketet. Så är det bara klick, klick, start. Och då monterar vi. Jag får ju säga det, Victor. Du hade ju ställt in ljuserna in i kameran bra sist i alla fall. Ja, det var ju bra det. Riktigt bra. Så jag hoppas jag är likadant nu. Ja, det ser ut så. Jag litar på dig. Hoppas ni är taggade som oss på att se hur det här blev. För det är, nu kör vi. Får jag tända den nu? Kolla. Ja. Nu är lamporna monterade, så jag tycker att vi provstarta och se om vi får både vitt ljus och orange ljus då, så dual position light. Så att häng med. Stopp.
Jaha, men tack för att du har avslutat för idag. Bra jobbat. Ja, tack. Riktigt jävla bra jobbat, men det tror du förberedde en massa. Ja. För annars har jag ju tagit en jävla tid. Längre tid. Ja, men vi är sjukt nöjda. Eller jag är det. Ja, bra. Varsågod min vän. Man får inte glömma vem som egentligen betalar allting här och fixar och gör detta möjligt. Det är ju faktiskt min chef, Kent. Kent, kom hit. Kom, du får vara med här på ett hörn ju. Han är lite blyg, men ta det bara. Här har vi han. Världens bästa gubbe. Finns det någon finare? Ja, nästan som far och son. Man skulle kunna tro det, ja. Ja. Så är det. Så det är han vi ska tacka väldigt mycket för han styr till det här. Tack. Varsågod.